hon fick tassen i munnen. Nej. Och den andra, den bara... Åh, åh. När börjar du, Fifi? Halv ett. När ska du vara i Lund, Henke? Jag tar 11:01 i bussen in. Okej, okay, jag ska köra Sofia i 12. Jag kan göra det i 12. Aha, okay. Nu blir Excel ledsen när hon inte fick vara med. Varför?